Alltså man kan ju försöka intervjua Leksand i alla fall. Går det? Det är en helt annan sak. Det här är från upptaktsträffen. Ni kan se hela den på Sportbladet. Men det här är intervjun med Leksand. Och ja, går allt fel? Ni får väl kommentera. Ja ni grabbar, Björn. Hur tycker du försäsongen har varit? Hur tycker du ni har fått ihop laget? Ja men säkert köper bra. Nej men det har väl varit inte jättebra. Vad kan ni göra bättre då? Trevligt med Lena. Ja, men vad kan vi förvänta oss av Leksand här säsongen? Jag tycker domarna måste höja sig till början med. Mm. Sen när de har höjt sig så kan vi väl börja med att passa det vita laget istället för de andra. Ja, känner du samma Patrik? Ja, vi jobbar mycket där på första gången här nu att försöka passa inom laget. Mm. Det är väl där vi är kvar än så länge, men vi fortsätter. Men jag har inte fattat det. Nej, vi jobbar på. Det är mycket video. Då har man ett, ja, försöker få in det i gruppen och försöker medla då mellan Björn och de andra i laget så att vi, ja, men får allting att stämma till, när serien börjar nästa vecka. Hur jobbar man med det här på träningar då? Är det back to basics då på varsin blå? Och... Mest video faktiskt. Ja, okej. Okay. Så ni har inte varit på isen? Långa videogenomgångar. Vi har ju fått äran nu för en Kjell Berglund som är duktig på video. Ja, Spideo är ju en ynnest för alla vi hockeyspelare, tycker att det är fantastiskt. Så det är 1:30 i omklädningsrummet och 10 på isen ungefär. Hör det Cam? Är det lugnt eller? Ja, det kanske är en vinnande strategi, vad vet jag. Patrik, det blev ju uttåg playoff förra året. Hur ska ni ta det längre i år? Ja, till att börja med vinna de matcherna så blir det lättare. Men det är klart att vi ska göra som alla andra, jobba hårt, tävla, utvecklas och alla de här klassiska sakerna. Och sen få allting på plats och få gruppen att komma ihop och ha kul tillsammans och ja, alla klyschor som finns. Några extra spelare då som behöver kliva fram ett par steg den här säsongen, som behöver lyfta sig? Ja, absolut. Framförallt de bästa spelarna ska ju vara bäst. Och sen de sämsta spelarna ska vara bättre än det. Ja, det är bra. Vad, Björn, vilka är de här spelarna? Ska vi namnge ett par? Han sneglar lite. Jag kollar lite mot saktet. Inte på mig. Nej, men det är väl alla. Det finns väl ingen... speciella spelare som ska vara bra. Det är väl, laget måste ju fungera. Och det, så är det ju. Det är, vad säger du Ante? Du sitter och fnissar som en liten konfirmationspojke där bak. Nej, jag ska skärpa mig nu. Förlåt. Nej, det räcker nästan så. Vi vet vart vi har Leksand tror jag. Ja, men alla har ju tippat oss i botten så då får vi visa att det är fel då. Ja, tack för det. Vi tackar Leksand. Vi tackar Leksand. Ni fick dagens största applåd i alla fall. Snyggt. Mm.